Jan Eriksson. Nu tittar vi på Emil Samuelsson som får den bollen som till slut hamnar hos Tom Pettersson. Det är 4-1 och Göteborg har 3 säkra poäng. High five från Lennartsson till kompisarna på bänken i ett sätt att fira Tom Petterssons 4-1-mål. Hans första allsvenska mål den här säsongen. Salomonsson. Som misslyckades egentligen med sin framspelning. Men på något sätt så går den ändå fram till Göteborg. Spelare som har varit mer aggressiva, mer hungriga. Och försvarsspelet idag från Sundsvalls sida, det har mer att önska. Och det har varit mycket, mycket bättre vid tidigare tillfällen.